Idag gör vi ett projekt tillsammans med Håll Sverige Rent. Det är Håll Sverige Rent som leder och från Försvarsmaktens sida stöder vi ett projekt där vi vill sätta fokus på skräpproblematiken i havet. Håll Sverige Rent har ju gjort en tävling där människor har kunnat nominera en kompis som är en riktig landkrabba som man ville ta med ut på havet och få uppleva det här att åka med Försvarsmakten Håll Sverige Rent ut. Och hit flyter det 5 badkar med skräp varje timme, dygnet runt, året om. Så att vi är här och städar. Det är en stor bonus att vi kan ställa upp i samband med en övning som genomförs. Så att det är inte något specifikt tillfälle vi kör hit båtarna, utan det här görs inom ramen för hemvärnets övning den här helgen. Jag kommer att dela tävlingsvinnarna in i 3 olika grupper. De kommer att vara på 3 olika båtar och ta sig till 3 olika öar. Jag såg att Håll Sverige Rent hade skrivit om det på Facebook. Och så tyckte jag att det var en bra idé. För att jag tycker det här med nedskräpningen är ett av de största miljöproblemen vi har. Och då anmälde jag mig mest på kul. Och sen så ringde de. Det, för det första då så finns det hur mycket som helst. Och sen så fragmenteras ju mycket så att det blir mindre och mindre bitar. Så det är omöjligt att få upp allt. Typ plasterna och sånt. Det blir ju mindre och mindre liksom. Det är ju helt omöjligt att få med allting. Ja, det är stora mängder plast. Det är nog 90-95% av plast av olika slag. Korkar, flaskor, burkar, rep, backar, ja, allt möjligt. När plasten så att säga bryts ner utav solljus och vatten och så vidare så blir den väldigt, väldigt små och fina partiklar. Och plankton och havets organismer kan inte skilja det här ifrån mat som de ska äta. Utan de får i sig det här, äter det. Fiskarna äter det, fåglarna äter fiskarna. Och det flyttas alltså här uppåt i näringskedjan. Och vi äter ju naturligtvis fisken så småningom. Så det hamnar i oss också. Jag visste att vi plockade skräp. Men liksom det, om man första gången vid anblick, ja, det såg inte så mycket ut, men när man börjar greja och gräva tar det alldeles slut. Ja, vi ligger ju till så att det kommer väldigt mycket plast hit. Man pratar om ungefär 8000 kubikmeter per år bara till Bohuskusten. Och det är bara det vi ser. Och förmodligen ser vi inte mer än 10-15, kanske 20%. Resten försvinner ner, sjunker och dyker upp någon annanstans. Det är så fantastiskt att plocka skräp och känna att man gör nytta, men också att se detta enorma berg som vi har samlat ihop på så kort tid och ändå har vi lämnat massor kvar.